video ska vi titta på steget för konstruktion i BIM Energy Evaluation. När vi skapade vårt projekt så valde vi förutom klimatfil även en katalog till projektet. Innehållet i den standardkatalogen som ingår i BIM Energy kan vi studera här under konstruktionssteget. Katalogen som man har valt till sitt projekt är gemensam för alla byggnader inom det projektet. En katalog består av fyra delar. Vi har typologier, konstruktioner, material och fönster. Standardkatalogen finns det 8 stycken fördefinierade typologier. De varierar mellan lätt och tung byggnad samt ökande isolergrad från dåligt isolerad till superisolerad. För varje typologi finns förvalda konstruktioner för alla byggdelar. När vi klickar på en typologi ser vi de valda konstruktionerna. Vi har en 2D-bild av konstruktionen, dess tjocklek samt U-värde. Varje typologi har även fördefinierade psi-värden för att ta hänsyn till de linjära köldbryggorna. Vill vi gå in och redigera en typologi, klickar vi på redigera och då kan vi byta ut konstruktioner mot de övriga konstruktionerna som finns i katalogen. Har vi gjort en ändring så sparar vi därefter. Och kom ihåg att katalogen är gemensam för alla byggnader inom det projektet. Gör vi en ändring i en typologi så kommer denna ändring att påverka alla byggnader som har den valda typologin. Därför är det viktigt att namnge typologierna olika beroende på vilken byggnad de tillhör. Jag har nu skapat ett alternativ av min byggnad och där vill jag testa att tilläggsisolera taket i alternativet. Eftersom att jag kopierade min ursprungsbyggnad har jag de samma konstruktion för taket. Dåligt isolerad lätt byggnad tak. Och det är samma som i min ursprungstypologi. Dåligt isolerad lätt byggnad tak. Jag går in under konstruktionerna. Letar upp den konstruktionen. Jag ser vilka material den består av. Skikttjocklekarna. Och jag har U-värdet 0,54 watt per kvadratmeter Kelvin. För att nu inte den här ändringen av tilläggsisoleringen ska påverka även originalbyggnaden skapar jag först en kopia. Jag går in i kopian på konstruktionen. Väljer att redigera den. Där får jag ge den ett unikt namn. Lägger till ett materiallager. Väljer mitt material. Och anger en skikttjocklek. Och därefter placerar jag materialet där den ska ligga i konstruktionen. Jag trycker på spara. Och där blev U-värdet 0,24 watt per kvadratmeter Kelvin istället för 0,54. Som vi har i den andra konstruktionen. För att nu välja den här konstruktionen i min typologi för alternativet. Klickar jag på den typologin där jag vill att ändringen ska påverka. Jag går in och redigerar. Jag redigerar. Jag vill inte ha dåligt isolerad lätt byggnad tak. Därefter klickar jag på spara. På samma vis kan vi kolla på materialen i vår katalog. Vi kan gå in och titta på egenskaperna för det valda materialet. Och vi kan gå in och redigera eller lägga till ett nytt om vi vill det. Samma gäller för fönstren. Här har vi fönstren för de olika typologierna. Klicka på ett fönster och kolla egenskaperna för detta fönstret. Och dessa kan jag gå in och redigera.